en het sommar i början på 1900-talet. Tycho Gabriel Glas, allmänpraktiserande läkare på det övre Östermalm i Stockholm. Dagarna kommer och dagarna går, recept skrivs och förnyas och skrivs ut igen. Den ena dagen är den andra lik, men så ännu en varm sommardag så står hon där, mitt i rummet på hans läkarmottagning. Skönhet som förblindar. Jag har fått en så förfärlig avsky. För min man. Så ber hon doktorn om något och så svarar doktorn något som leder till något. Han inger oss med sådana förfärliga motbjudan. I takt med att graderna på termometern stiger allt mer ska den stockholmska sommaren innan den klingat ut ha slutat i mord.